Jag är precis tillbaka från Sarek, från fjällen, där jag plockade på mig olika marsupella-arter, det vill säga rostmossor. De är små och billiga att artbestämma. Och den här växte på en brant i fjällnära skog, ganska nära kalfjället, men inte riktigt. Så den var hyfsat ljusbelyst, men delvis skuggad, och det sipprade lite vatten på den här lilla branten. Och det var sur berggrund. Och den här arten just tror jag är Marsupella sparsifolia, där bladen sitter ganska glest och sticker vinkelrätt ut nästan från skotten. Bladflickarna är väldigt spetsiga och den är samkönad. Och det är det vi ska prata just om, hur man ska veta om en sån liten pillig levermossa är samkönad eller inte. Det är nämligen så att man måste i värsta fall pilla sig fram till alla hon- och hanorgan. Det vi kan se här, det är troligtvis ett sterilt skott eller ett ungt fertilt skott. Men hur som helst så är bladen ganska små här, medan på de här två andra skotten ser ni hur bladen gradvis blir större mot spetsen, och det är alltid lite så här uppsvullet där uppe. Och det är för att det sitter reproduktiva organ där uppe. Och på det här vänstra skottet så kan ni till och med se att det är en kapsel här. Men om det finns kapsel, då vet jag att det fanns honorgan där. Där äggen blev fertiliserade och det växte ut en kapsel. Men jag vet inte var hanarna är. Och de kan sitta på separata plantor, eller så kan de sitta lite nedanför de här honorganen. Och hos andra släkten och arter så kan de sitta på separata grenar till exempel. Men hos den här arten så sitter de faktiskt i bladspäcken nedanför honorganen som sitter här uppe. Så här i de här lite uppsvullna bladbaserna, där sitter det pyttesmå gröna bollar som är väldigt svåra eller omöjliga att se just nu. Delvis för att de har liksom trillat bort redan, eller att bladen är för tjocka. Och man ska vara försiktig, för där ser vi till exempel en liten luftbubbla. Och det kan man lätt misstolka som ett anteridium. Men för att vara helt säker, om man inte har jättemycket erfarenhet, så måste man pilla loss de här bladen och titta i mikroskopet exakt vad som pågår där. Så det är det vi ska kika på nu. Så jag byter kamera till mikroskopkamera från stereolupkameran. Här tittar vi på skottspetsen. Och det ni ser, det är noderna där bladen satt. En här, ett blad satt här, ett här och ett här. Och här, den här äggrunda strukturen på ett tunt skaft, det är ett anteridium, det vill säga den hanliga reproduktiva strukturen med spermceller i. Medan här uppe sitter honliga strukturerna, det vill säga arkegoner. Vi går upp förstoring och ser här längst ut i spetsen att det finns ett anteridium som ännu inte har öppnats och släppt ut spermcellerna. Skaftet har lossnat här vid basen och är på väg att simma bort. Här har vi en individ där, som redan har mognat och släppt ut spermcellerna. Så det är öppet här i spetsen. Ser ut som ett tomt vinglas med 2 horn. Det som är lite kul här då, den här korven då, det är ett arkegonium, den honliga strukturen.
Och där längst ner så är de ofta lite svullna. Nu syns det inte så jättetydligt. Och där sitter då ägget. Och när spermcellerna släpps ut från de här anteridierna så simmar de runt och letar sig till ett archegonium. Och så om det landar en spermcell här så simmar den ner genom kanalen här till äggcellen. Och fertiliserar den. Och om detta har lyckats så gror det en kapsel då. Och det ni ser här, det är faktiskt en sån här korv där äggcellen har blivit fertiliserad och är på väg att bli en kapsel. Så jag tror att det här ni ser, det är en kapsel på gång som sen ska komma ut här genom öppningen på ett långt skaft. Så det var lite kul att se de här olika stadierna på en och samma planta. Sen allt detta är omgivet av såna här tunna membranlika strukturer hos Marsupella. Och det finns lite olika typer av de här strukturerna och lite olika namn. Och jag har inte fördjupat mig så jättemycket i dem än. Vi kan ta det som första steg att identifiera Antheridia och Archegonia då. Och bekräfta att arten är samkönad. Men det är jättebra att vara medveten om att det sitter en sån membranstruktur, svepe eller något liknande som omfamnar allt detta. Och jag har ju pillat mig igenom den här strukturen för att kunna visa det som är inuti. De här membranlika strukturerna kan vara viktiga för artbestämning också. Så det är i så fall om ni väldigt gärna vill fokusera på dem så får ni pilla försiktigt lager för lager och titta noggrant och göra det kanske flera gånger för olika skott. Så det gäller också att ha bra material samlat där allt detta finns med. Ja, men då vet ni vad ni ska kika efter för att bekräfta att en sån här liten levermossa är samkönad då. Archegonier och antheridier.